Hej! Välkommen hit. Tack så mycket. Vad heter du? Jonathan heter jag. Vad tänker du sjunga då? Who's Loving You, Jackson 5. When I had you, I treated you bad. Wrong, my dear girl, since you ran away. Don't you know I'll sit around with my head hanging down, and I wonder who's loving you. All my life, yeah, belongs to you only, and I wonder who. Loving you. Du säger poprock och så drar du av en soul... Blues. Soul blues. Kan du ställa dig upp utan gitarren och sjunga riktigt rökarefräng? Don't you worry child, om Swedish House Mafia. Ja, bra. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the walls. I still hear the songs from the places where I was born. Oh, up on the hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said... Ja, så vi går till röstning. Jag säger nej. Jag säger i alla fall ja, för jag gillar dig som fan. Och går inte vidare så hörs vi. Jag är ledsen, men det blir ett nej från mig. Jag får åka hem. Tack. Okej. Okay. Vad fan också. Vilket håll? Där. Ja. Ha det gott då. Samma.